Valand började förbereda de trolldomsrunor han kunde och skulle sända frost och stormar över Midgård. Han skulle förgöra gudarnas barn, människorna. Bröderna började också smida ett svärd som var mäktigare än den hammare som Sindri gett Thor. Asarna skulle också besegras och Thor skulle dödas. När Valand inte var i smedjan och hamrade stod han uppe på en klippa och sjöng vilda trolldomsånger. Vänd mot söder skakade han ut aska som förmörkade himlen och blev frostdimmor och mörka moln som drev över Jotunheim och el i vågor tills de drabbade människorna i Midgård. Här förstördes fälten av hagelskurar och slagregn. Solen gömdes bakom de tunga molnen och stormarna ödelade skogarna. Som tunga vingslag trängde sig trolldomsången fram till Asgård och fyllde även gudarna med skräck och fasa. Nordiska gudasagor av Katarina Kata Dahlström.